pasta como me encuentro. Okay, I like this kind of pasta. This is my mouth. Hoppas den blir bra. Jag hoppas det. Ja, det annars kan ni inte jaga, då dör det. Va? Annars kan ni inte jaga och då dör det. Ändå, det är bara så. Men den här kan faktiskt försöka ta människor eller vad som helst är lätt byte som är skadade. Sektoringar med gul. Det syns bra när man bara har ett öga. Ta bort din hand. Nej, kommer det mycket på er? Alex!